Avdelning. Dagens dubbels första, V4:ans tredje och V3:ans andra avdelning. Åke Sundbergs lopp, marknadssprinten. Loppet går programenligt och vi får 8 ekipage till start. Startbilen rullar för start i lopp 8. Åke Sundbergs lopp, marknadssprinten, om 5 minuter. Vi har en rapport från V64-spelet och efter att nummer 11 Eddie Bear vunnit V64:ans fjärde avdelning finns det kvar 12 992 system vardera värda 393 kronor. Som är Åke Sundbergs marknadssprinter. Här har vi för Fantone Am, Hail Mary, I Lexis Cubano, Seismic Wave, Perfect Dynamite, By the Book, Lawmaker och Disco Volante. Dessa har nu cirka 100 meter kvar till start. Vi har börjat marknadssprinten där framme. Två Hail Mary utifrån Laddas 8 Disco Volante. Nummer 8 Disco Volante tar hand om täten i en snabb inledning följt av nummer 4 Seismic Wave. Som tredje följer nummer 2 Hail Mary. Där invändigt nummer 1 får Fantone Am. Längre ner nummer 3 Alexis Cubano 6 By the Book. Där bakom också nummer 7 Lawmaker och nummer 5 Perfect Dynamite. Då är det 4 Seismic Wave som är uppe utvändigt om nummer 8 Disco Volante. Den är uppe för att passera 500 meter. Här kommer nummer 4 Seismic Wave. Inleder på 1.08,3. 4 Seismic Wave leder här ut på slutrundan, jobbar som etta i andra spår, gör 2 Hail Mary som drar med sig det bakom nummer 6 By the Book. Sedan följer 8 Disco Volante, 1 For Fantone Am, 3 Alexis Cubano, 5 Perfect Dynamite och 7 Lawmaker. Med den nummer 4 Seismic Wave ut på den sista bort till långsidan i sällskap med comebackande nummer 2 Hail Mary. När vi når 1000 meters passering så gör vi det där framme på tiden 1.11,4. 4 Seismic Wave och nummer 2 Hail Mary. Den sistnämnde som nu sätter press på nummer 4 Seismic Wave. Kan han svara där invändigt ljuset med Kihlström på utsidan. Där bakom i draget 6 By the Book.
Det är 4 Seismic Wave som leder på utsidan nummer 2 Hail Mary. Vi har 6 By the Book tillbaka som tredje. Det är när vi kommer i utgången utav den sista svängen. Nummer 4, Seismic Way. På utsidan 2, Hail Mary. Bakom dessa nummer 6, By the Book. Det är Hail Mary i andra spår. Det är Seismic Way invändigt, men det är Hail Mary som har övertaget invändigt försöket. Seismic Way komma tillbaka, men det går inte. Här är han tillbaka. Hail Mary! By the Book. Ett underbart triggerfoto på nytt, inte minst med tanke på att Åke Sundberg finns på plats också och delar ut pris i sitt eget lopp, Åke Sundbergs lopp, marknadsprinten. Och vilken uppvisning vi får se av Hail Mary. Och vi har ett härligt ägargäng också där många andas ut lite, pustar ut lite. Vi ska naturligtvis få lite ord ifrån dem. Vi börjar med Örjan först och främst. Oj. Ja, det kan man lugnt säga. Det var ju ett väldigt skönt besked. Alla vet ju vilken bra häst det är, men att han är det här quick så är det första starten. Det var ju ett väldigt skönt besked så att säga. Ta oss igenom loppet ur din synvinkel. Ja, men han öppnar rätt så bra, men man vill ju liksom inte skicka allt första starten från början, utan han fick ju lunka vägen en fart han ville själv. Och sen fick han göra allt jobb själv. Och som sagt, han är lite små flegmatisk så där. Han gör det man liksom ber han om, och varje gång man ber han lite grann så bara ökar han. Så att ja, underbart häst. Jag berättar lite när man sitter upp bakom Hail Mary. Vad känner man att man har i tömmarna innan start, alltihop runt omkring? Vad är det för typ av häst? Ja, men jag har ju sett han tävla mycket och såg han ju värmning och så. Han såg väldigt fin ut, kände fin i provstarterna, så att allt känns ju bra så långt. Sen ska ju loppen köra, så det var ja, tuffa häst, framförallt en väldigt tuff häst. Och i Seismic Way är väldigt bra när han är i ordning, så att det är inte så lätt att gå utvändigt om den, så att det är en väldigt bra insats. Stort grattis. Tack, tack. Säger vi till Örjan Kihlström, vi ska naturligtvis fortsätta med ägargänget också. Vi har några stycken på plats här i alla fall. Kom gärna runt här så får vi lite bra kameravinkel. Jag tycker jag har hört några lättnaden suckar, är det lite så? Ja, alltså det här är ju ett kvitto som vi har väntat på så länge. Vi var bara liksom bara... Ja, det har bara rullat på när vi flyttat hästen och allting. Det där är, alltså, ja, det är ett kvitto bara. Det är så jävla skönt. Så jävla skönt. Det är som att gå på H&M och få köpa någonting som är dyrare och får så jävla bra. Ja, det är en skön sammanfattning. Men alltså, när man tittar på Hail Mary i värmning och alltihop idag. Intrycket från start till nu är ju helt magiskt på något vis. Känns det som i alla fall för oss som tittar från sidan. Ja, absolut, absolut. Jag vet inte, jag har inga ord. Alltså, det är så stor skillnad när han kommer tillbaka och får göra den här debuten. Alltså, debuten har vi väntat på hela ägargänget. Alltså, det är fantastiskt. Alltså, det är så jävla skön känsla. Ja, det vet ju alla som har egen häst, så det är så jävla skönt.
Ja, och jag kan tänka mig att det är mycket nervositet med det här också. Du ser fortfarande lite tagen ut här alltså. Ja, det är, man är tagen. Man har ju väntat på det här i ganska många månader. Och nu när det är årsdebut så vill man veta lite vart har vi honom. Och sen när han väl gör vad han gör och det låter bara... Då blir man glad i själen. Dum fråga naturligtvis kanske, men vi blickar lite framåt. Vad tänker du? Jag tänker på att jag ska sova jättegott, fira den här vinsten och sen får vi ta en sak i taget sen. Ja, diplomatiskt är bra, men det finns ändå någon dröm där, gissar jag på. Det finns många drömmar kan jag säga. Stort grattis. Tackar. Ja, härligt. Som sagt, mycket glädje, mycket lättnaden suckar i det hela också naturligtvis. Men framförallt, vilken fantastisk prestation och vilken fantastisk...